Nästa steg i vår grafiska lösning här är då att vi ska lösa ekvationen x i kvadrat minus 2x minus 3 lika med x plus 1. Och då har vi då angradsfunktionen här, x kvadrat minus 2x plus minus 3. Och då kan vi ju konstatera att den här minus 3an ser vi där till exempel. Symmetrilinjen ligger på minus halva den där. Minus blir plus och sen halva ska vara på 1 och då ser vi att 0,5, 1. Så där har vi då skärningspunkten med y-axeln och där har vi då symmetrilinjen. Och sen har vi då linjen x plus 1. K-värdet är 1, alltså för varje steg så går den upp 1. Och den passerar också då y-axeln vid plus 1. När vi nu ska lösa den här ekvationen, då tittar vi, var har vi skärningspunkten? Alltså var är den lika som den? Där? Var är kurvan samma som linjen? Jo, vi har där och vi har där. Och eftersom vi har två stycken ställen så blir det två lösningar. X nummer 1, alltså lösning nummer 1, har vi här borta. När x är minus 1. Och då ser vi att nu svarar jag bara i x här eftersom ekvationen innehåller bara x. Även om vi har ritat upp den med y-koordinater så är det bara x som är intressant. Och x nummer 2 får vi här borta. Tar vår linjal och går rakt ner till vår x-axel. Och då ser vi att vi har 2,5 där, 3, 3,5, 4. Så att i det här fallet så är lösningen x nummer 1 är minus 1, där borta vid den skärningspunkten. X nummer 2 är lika med 4 där borta. Och eftersom vi har då en ekvation som innehåller x upphöjt till 2 så kan vi alltså ha två lösningar. Minus 1 och 4.